You okay? Det här är ingen fara, för att den är tung luften, så det är svårare att starta året på vintern när det är 60 km än vad det var det här. Upp. Chilla lite, verkar stök på start alltså. Ja. Frågan om man kommer iväg. Så, I'm in punk, my boy.